Herr Sven Svensson, medelklass och 54 år, undrar varför ungdomen är sämre än igår. När han sluddrar på sin lördagskrock och väntar på pension, skyller på The Rolling Stones. Skyll på Rolling Stones, skyll på Rolling Stones. Gör som alla andra, hjälp oss rädda vår nation. Om vi går tillsammans, vet jag att vi kan det. Tänk på fosterlandet, skyll på Rolling Stones. Fru Svensson läser veckoblad och följer sin diet, som består av tv-kändisar och kunglighet. Men hon undrar varför ungdomen jämt flyr hemifrån, skyller på The Rolling Stones. Skyll på Rolling Stones, skyll på Rolling Stones. Gör som alla andra, hjälp oss rädda vår nation. Om vi går tillsammans, vet jag att vi kan det. Tänk på fosterlandet, skyll på Rolling Stones. Herr Sven Svensson på kontoret sliter sig helt blå för att skärma sekreteraren Eva Larsson, 19 år. Men han lyckas inte väcka hennes sprudlande passion, skyller på The Rolling Stones. Kom loss! Skyll på Rolling Stones, skyll på Rolling Stones. Gör som alla andra, hjälp oss rädda vår nation. Om vi går tillsammans, vet jag att vi kan. Tänk på fosterlandet, skyll på Rolling Stones. Tänk om vi gör det! Skyll på Rolling Stones, skyll på Rolling Stones. Gör som alla andra, hjälp oss rätta vår nation. Om vi går tillsammans, vet jag att vi kan det. Tänk på fosterlandet, skyll på Rolling Stones.